Inga arbetstider och mobila kontor. Ja, det är framtiden om man får tro Stefan Nilsson, designer och mannen bakom framtidsvisionen Kontor 2019. Den största förändringen har vi börjat se redan nu, och det är synen på privatliv kontra arbetsliv. Idag så är det okej att surfa på solresor på jobbet, och vi förväntas nästan att kolla jobbmailen på helgen. Det här är bara början. Tar vi med oss vårt privatliv till jobbet, eller tar vi med oss vårt arbetsliv till hem? Det här kanske är det enda du behöver, för dina personliga tillbehörigheter i en liten låda. Eller som den här hutchen då, där vi har tänkt att du kan ha din personliga arbetsplats. Det är inte tanken att du ska jobba där hela dagen, för du jobbar med din projektgrupp. Du har dina personliga tillhörigheter och ditt arbetsmaterial. Utställningen består av flera rum designade efter olika typer av människor och situationer. Man har utgått ifrån fyra olika ledord: det privata, det sociala, det ekologiska och så ljudet. Idag, 2009, pratar vi väldigt mycket om ljuddämpning. Men jag tror också att vi kommer att prata om ljudökning, alltså SORL. Det är därför vi tycker om att gå på restaurang eller café och ha möten. Någon har pratat om att han vill ha rockmusik ska spela i alla rummen till exempel. Och i framtiden är det helt okej att ha arbetsplatsmötet på krogen. Eller varför inte spela sällskapsspel på kontoret? Frågan är kanske, kommer vi inte att ha något eller bara ha privatliv i framtiden? Jag tror att vi kommer hamna där oavsett, eftersom vi bär med oss jobbet hem. Jag kommer ihåg när vi tittade på våra föräldrar och sa att vi inte ville bli som dem. Vi ville inte bli just företaget. Men vi kanske inte är företaget längre, men vi är vår karriär. Och vad vore inte naturligare än ha till exempel morgonmötet i köket? I kreativitetsrummet har man dammat av IT-erans oförglömliga bollhav. Nu i form av kuddar och whiteboards. If you love someone, let them free. Det så måste vi arbeta också. Alltså, vi kommer inte ha stämpelklockor. Vi kommer inte ha det framöver. Utan det är ett annat sätt att mäta arbete och insats.